Följande ungdomar kommer hit upp. Annas, Michelle Häggblom, Erika Koski, Anna Toivonen och Jami Pirttimäki. Bästa fullmäktige, mina damer och herrar, hyvät valtuutetut, hyvät naiset ja herrat. Dessa ungdomar är nybakade finska mästare. Det blev mästare i den nationella finalen i ungföretagsamhet där skolor från hela Finland deltog. Finalen gick av stapeln 15-16 april i Åbo. Nämä nuoret ovat tuoreita Suomen mestareita. Ne voittivat mestaruuden kansallisessa kilpailussa Nuori yrittäjyys, missä kouluja koko Suomesta oli mukana kilpailemassa. Finaali käytiin Turussa 15-16 huhtikuuta. För att visa stadens uppskattning både till dessa ungdomar och till skolan i Kristinestad vill fullmäktige överräcka ett litet stipendie till pristagarna. Valtuusto haluaa osoittaa kunnioituksensa sekä näille nuorille sekä myös koululle antamalla pienen stipendin palkinnon saajille. Tack ska ni ha och lycka till i framtiden med ett företagande. Staden behöver nya unga företagare. Tycker att vi ska ge dem en applåd också. Ja, tack ska ni ha och ni får gärna komma och berätta eller om ni har någonting att säga. Varsågoda. Hej. Som sagt så är mitt namn Jami Pirttimäki och jag är verkställande direktör. Och vi har haft väldigt roligt och lärt oss mycket med detta ämne i skolan. Ja, vi tillverkar vår produkt av använda nyckelringar. Använda hylsor. Som vi plockar runt om i kommunerna från olika skjutbanor. Och som vi sedan gör nyckelringar. Och nu vill jag ännu från hela företagets sida tacka för att vi får komma hit och för er uppvaktning. Tack. Tack ska ni ha ännu en gång. Kiitoksia vielä kerran.